Hej allihopa! Det är Forsberg här igen och idag tänkte jag göra en sminkvideo. Ja, det finns typ två typer av kommentarer jag får dagligen. De som vill att jag ska göra en video på svenska och de som vill ha en sminkvideo. Så idag så tänkte jag kombinera dessa två och göra en sminkvideo på svenska. Dun, dun, dun. Ja. Märkte ni att det låter sjuk? Ja, jag är förkyld, jag har feber och det är lite svårt att andas. Men jag älskar er, så därför är jag här i alla fall. Och jag vill bara komma fram med att min svenska, jag försöker. Jag säger detta så att ni inte ska bli förvånade över att min svenska inte är perfekt. Perfekt. Nu ska alla komma ihåg att jag är finlandsfinsk, inte svensk. Joten yrittäkääpä te hurtimmar tää suomea sitten per... Och jag vet att det kommer folk som säger: lugn ner dig Sara, överdriv inte nu för f***. Du försöker för hårt med din stockholmska. Jag vet det här. Men vad ska man säga? Har ju lite i väg så det att det här, om man skulle börja tala så här så skulle inte nå förstå vad jag säger. Det enda svenska jag kan är därför att kunna köpa en jävla mjölkkartong i min hemstad i Finland, Jakobstad. Ja, typ ingen talar finska där. Men jag älskar ju Jeppis. Det är min favoritplats på jordklotet i alla fall. Så jag märkte att jag tydligen fått en massa svenska följare. Askul. Jag vill varmt välkomna er i min värld. Vad kul. Och jag vet att de mesta svenskarna inte riktigt tycker om finländarna. Men ni måste erkänna att vi älskar svenskar. Ni är trevliga, glada, ni ler och gör ögonkontakt. Det är helt magiskt. Men om man riktigt tänker på det så är vi lika som fan egentligen. Ni firar midsommar på stugan, är beroende på att grilla. Vi alla känner en Kerstin som sjunger i kör. Vi båda älskar nypotatis med sill. Oss finländarna är bara lite mer galna. Och dricker mer öl. Och är lite våsammare. Och för er som vill börja tjata, jag har svenskt och finskt blod, så jag kan tala skit om båda av er. Jag minns hur vi brukade resa till Sverige då och då, att se min farfar Frej, han som jag tatuerade på handen förra sommaren i Bali. Jag minns hur han satt i sin fåtölj och drack te med snus i läppan och pipan i handen. Han var badass. Ska vi ta lite om smink då? Okej, du var färdig redan. Okej, då ses vi på söndag nästa vecka. Tack, och vänligen prenumerera på min kanal. Tja.